Oj, oj, oj. Nej, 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 nej. Oj, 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 oj. Jag är rädd. Det här kommer aldrig bli bra. Nu dreglade jag också. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa Tati Beautys Blendyfall. Om ni inte har hängt med eller bott under en sten, så är Tati Beauty Tati Westbrooks egna märke. Och hon har som produkt nummer 2 släppt Blendyfalls. Och det här är alltså en, mer eller mindre kan man säga att det är en puff. Jag tänkte ta fram ett alternativ. En puff helt enkelt. Men det som är speciellt med den här är alltså att det är en puff som man kan använda till både krämprodukter och puderprodukter. Jag hade inte planerat att köpa den här, för att jag tyckte att beställa en produkt, för det här, den här kostar $18 ifrån den amerikanska hemsidan. Det är enda stället Tati Beauty säljs från. För att betala avgifter och så tyckte jag var lite mycket, så jag tänkte vänta med att köpa de här tills alltså tills det är någonting annat hon släpper som jag är också sugen på. Men sen var det en utav er som bara: jag har köpt den till dig, får jag skicka den till dig? Och då sa jag: gud vad snällt, du är bäst. Och då fick jag helt enkelt tag i en. Så det här är alltså en Blendyfall. Och det här är, jag har inte öppnat den än som ni ser. Jag kommer göra allt det här med video på er idag. Jag lämnar en länk här nere till Tati Beautys hemsida. Jag har inga reklamlänkar eller affiliates eller någonting. Men om ni vill läsa mer om produkten, så tänker jag att vi kör igång. Men ni som har klickat in på den här videon vet säkert vad det här är och är sugen på min första intryck. Och om ni undrar varför jag blöder lite här, så har jag pillat sönder en finne, för att jag har ju ingen självdisciplin. Så jag är i alla fall jättetaggad på den här. Jag använder puff varje dag i mitt liv, både som makeupartist och som alltså när jag sminkar mig själv. Älskar puffar av alla dess slag. Det här ska inte vara en traditionell puff, men min favorit är, som ni vet, Linda Hallberg Cosmetics puffen. Jag har andra puffar som jag tycker är bra, men jag älskar Linda Hallberg puffen. Speciellt, du vet, med allting, du vet, att man kan komma åt så. Men jag använder bara de här till puderprodukter. Jag tror aldrig att jag har testat någon gång typ, jo men det är i och för sig också puder, men jag använder dem bara till puder. Men någon gång har jag typ såhär, åh jag har ingen highlighterborste, och böjt ihop den och typ lagt highlighter. Det har funkat helt ok, men ni fattar. Så det är det enda jag använder till, så att jag kommer inte jämföra dem, utan jag kommer använda Blendyfullen som den är tänkt att användas. Jag har försökt att låta bli att titta på några videor om det här. Däremot så har jag tittat på Tatis video där hon använder dem, fast inte i en, vad ska man säga, typ en tutorial eller en testgrej, utan bara när hon använder dem. Så jag har fått ett litet tumme ändå, men nu öppnar vi. Oh, it's so cute! Okej. Så för det första kommer den då i en sån här plast då. På baksidan står det för övrigt cleaning instructions: machine wash and dry in delicate laundry bag, or gently hand wash in warm soapy water, rinse 30 and blot dry. Och för er som undrar, så är det 100% polyester, polyurethane. Jag kan inte uttala det. Jag kan se om ni kan få någon fokus. Polyester, polythane, polyurethane, högst oklart, aldrig hört talas om. Eller i alla fall aldrig läst. Så, åh, de är så soft. Så här ser de alltså ut. Det är en mindre Blendyfall som är betydligt mer fast, och en stora som är väldigt, väldigt mjuk. Någonting som jag, åh gud vad mjuk. Någonting som jag har hört att folk jämför de här med är såna här sminkborttagningshanddukar, ni vet, typ mikrofiber. Så, jag håller inte med. Jag har flera sådana som jag använder, och den känns inte alls så här. Den här däremot, ja, kanske då. De känns i alla fall fantastiskt. Och om jag jämför med min Linda Hallberg puff, bara för sakens skull, så är för det första Linda Hallberg puffen helt så här. Den här har liksom lite studs i sig, vilket jag tycker om. Och den här har betydligt mer stadga i sig. Så att de är inte, det är inte bara en vanlig puff. Någonting är skillnad. Och om jag jämför bara så här då, så är den här betydligt mer luden än vad Linda Hallberg är. Den är liksom inget, det är inget som flyttar på sig när jag klappar på den. Jag ska se, jag har flera olika puffar här. En annan som jag har använt väldigt mycket, nu är alla mina skitiga tyvärr, men det är vanliga färg, från färg. Och den påminner lite mer i texturen. Nu kommer det en massa puder här ur, för jag använder den i morse. Men, nej, men jag vet inte. Än så länge så känns det, det är ingenting, det är inte så att jag rör den och känner så här: mm, den är precis som det här eller det här. Den här verkar ju väldigt lovande. Jag vet inte, jag tror att det här är typ mer uppfräschningssampen eller? Så mycket video har jag inte tittat på. Och det finns inte en renodlad, vad ska man säga, det finns inte en renodlad så här
this is how you're supposed to use it. Alltså det här, så här ska du använda den. Det har tagit inte lagt upp än. Så om folk här nere nu skriver, jo men du ska använda den så och så, då är det bara så som användarna som har testat den här tycker att den ska användas. Men Tati är också väldigt tydlig med att man kan använda de här på väldigt många olika sätt så. Så att jag kommer testa båda de här på något sätt idag. Vi får se lite hur det är. Jag gillar ju puffar, jag använder dem varje dag. Hur jag rengör puffar överlag är, jag har alltid en hårdtvål, så, precis som en beautyblender. Och sen så blöter jag den under först, kramar ur den lite. Sen drar jag den mot den, löddrar i handen, sköljer ut tills det inte kommer något och tills det inte är någonting kvar. Ibland, emellanåt, speciellt mina makeupartistpuffar, de brukar jag slänga i maskinen i en stor, för där har jag så många. Men mina vanliga Linda Hallberg puffar som jag använder varje dag, de tvättar jag typ en gång i veckan. Eftersom jag bara använder det typ till puder och så, så känns det lite, ja men det känns okej. De slänger bara i tvätten emellanåt typ, men jag tvättar dem alltid för hand. Vi får se hur den här applicerar, men jag tänker att vi kör igång. Storleksmässigt, I love it. Man kommer nog inte använda den så mycket så här, men jag gillar den verkligen. Jag gillar verkligen, alltså jag skulle kunna tänka mig att använda den här bara som en vanlig puderpuff. Och Linda Hallberg svampen, eller puffen menar jag, förlåt, den kostar typ över 100 lappen, jag vet faktiskt inte riktigt. Jag har köpt båda, jag har två såna här. Och jag, de har jag fått med när jag har köpt kit ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Så jag vet faktiskt inte vad de här kostar styck. Men den här rekommenderar jag alltid och tycker jättebra om. Så de här är inte mycket dyrare, plus att du får ju två här liksom. Men vi kör igång, jag kommer använda en del smink idag som är mina favoriter. Och som jag vet, som jag har använt mycket på senaste, som jag vet att jag tycker om. Jag kommer börja med Vitamin Enriched Face Base ifrån Bobbi Brown. Och det är en tjock, citrusluktande, återfuktande kräm. Så jag kommer bara vika ihop den här lite, dunka i den här. Nu är den här helt ren så att det känns okej. Få lite kräm och sen lägga ut lite. Gud, det här känns redan så konstigt. Alltså verkligen, gud, jag har ingen spegel här eller. Det här känns verkligen så konstigt. Jag tror, ja så här är den ju jätteskön, att jag ska försöka använda krämer på ena och sen flippa över den när jag ska använda puderprodukter. Jag vet inte om det är hållbart. Jag har sett att folk har försökt att dela upp den, men jag tänker typ att det inte är lika katastrofalt om man blandar olika krämer på den här, för det gör jag oftast ändå med penslar ändå. Jag gillar att använda samma penslar till flera olika saker. Men så här med en kräm känns det ju bra, måste jag säga. Den känns ju inte blöt överhuvudtaget, så det känns ju inte som att den suger in så mycket produkt. Men till primer, alltså vad ska man göra? Primer kan du ju applicera, eller i det här fallet så är det en återfuktande kräm då, men det kan du ju applicera på tusen olika sätt. Det finns ju inget rätt eller fel. Sedan går vi in med foundation och jag kommer använda Sculpt Excellence ifrån Makeup Store. Jag har den här ifrån Cashew. Absolut holy grail status, kommer använda, har använt i många många år och kommer använda. Jag tror att jag bara, jag smetar ut lite, det här är ungefär två pumps. Jag brukar använda 2,5 ungefär. Så jag tog jättelite till hela mitt ansikte. Och det är när jag inte behöver riktigt full täckning. Och det behöver jag inte idag för att jag ska bara spela in den här videon och sen gå och lägga mig och sova. Så nu då, här har jag lagt krämen ungefär, nu kommer jag använda spetsen lite mer. Det här känns så jävla absurt. Jag vet att det är många som har sagt lite olika här. Några gillar att dra, åh jävlar. Några gillar att dra, några gillar att klappa. Men jag vet inte. För att det här ska vara värt typ, så tänker jag att jag vill kunna dra, för det kommer ju gå fortare. Du vet, det här tror jag är en skitbra produkt om man bara får det funka. Du vet, såna här skulle jag kunna tänka mig ha i mitt kit. Mycket smidigare tycker jag att tvätta en puff än att tvätta en borste. Lättare att ha med sig många. Jag ser många fördelar med tanken bakom det här. För det första måste jag säga, holy fuck, det här foundation är en jättefin foundation. Som den är, den applicerar fint på de mesta sakerna. Brukar i regel använda svamp på mig själv, men jag använder den här många gånger i veckan på mitt jobb eftersom jag jobbar på makeup store. Och då brukar jag använda, då brukar jag använda pensel och, eller engångssvampar beroende på hur många jag har den dagen och så. Men jag gillar nog att dra. Jag vet som sagt inte vad som är rätt och fel.
Jag bara sticker in mitt finger så att den blir lite mer pointy på ställen där jag vill komma åt. Vanligtvis lägger inte jag super mycket foundation och sådär över ögonen, men eftersom jag inte planerar att lägga någon ögonskugga då, så tror jag ändå, shit alltså, det ser bra ut. Det ser riktigt, riktigt bra ut. Det är inget svårt att komma åt. Jag tycker att det verkar funka, ska jag titta lite i min stora spegel också. Jag tycker att det verkar funka att både och klappa. Concealern vet jag att jag kommer vilja klappa. Jag ska bara ta jättelite till här, för jag har lite rodnad som pikar igenom som stör mig som fan. Nej men som sagt, jag tror att concealer är någonting som jag vill klappa. Jag ska bara klappa här så jag kan få. Den här foundationen är väldigt, väldigt fin på huden. Den är väldigt hög täckning om man vill ha det högtäckande, men den går också att skära ut. Ska bara se om den går att. Alltså jag föredrar nog swipen tror jag. Och det är som sagt bra betyg då med tanke på att jag vill att det ska gå fort. Och än så länge, jag tror inte att jag klipper så mycket i den här videon, för att jag vill gärna att ni ska se. Jag kommer klippa bort lite givetvis, men jag vill att ni ska se i någon sån här real time hur det funkar. Men jag vill inte heller att det ska bli 40 minuter lång video, men för foundation, jag måste säga att jag har varit skeptisk. Väldigt, väldigt intresserad, men skeptisk. Men det ser jättefint ut, det ser ut som att jag har använt en. Som sagt, jag använder beautyblender ofta på mig själv. Finishen ser precis ut som att jag har använt en beautyblender. Vad jag ser på den här, ni ser att den är lite, lite färgad. Men vanligtvis när jag klämmer lite på min beautyblender eller så, får jag jättemycket produkt så här på handen. Det får jag inte utav blenderfullen. Det känns inte som att den här suger in någon produkt. Och om den suger in lite produkt så suger den in väldigt, väldigt lite produkt. Undrar om det är tanken att den här lille ska vara concealer eller? Jag måste ta snabba beslut här. Med foundation och primer, inga konstigheter. Ska jag använda den här som en touch-up tool? Jag touchar ju inte upp ansiktet så ofta. Jag tror jag kommer använda den här lille nu till concealer. Eller ska jag använda den här till typ highlighter kanske? Vad ska jag göra? Jag lägger på concealern först i alla fall. Jag kommer använda Isadoras Camouflage Concealer. Den här har jag i färgen Linen 20. Och det här är en av mina absoluta favoriter just nu. Så jag kommer bara lägga, jag skulle lägga lite tänkte jag. Jo, tjena. Jag lägger främst runt ögonen först. Den torkar ner ganska fort, så ska vi se. Jag fortsätter med den stora blenderfullen tror jag. Så får jag se hur eller sådär när jag använder den lille. Men här känner jag nog ändå att jag vill klappa. Första åsikten är klappa går alldeles utmärkt. Jag tycker att den luddar av sig lite, men jag tvättade den ju nu inte. Vanligtvis när jag öppnar ett nytt verktyg, om det är en borste eller vad det nu är, så brukar jag nog tvätta den lite först. Och det gjorde jag inte med den här. Så det hade jag rekommenderat att göra innan första användningen. För att den luddar lite, lite av sig. Det är ingenting som kommer störa applikationen idag, men den luddar lite av sig. Jag undrar om den kommer fortsätta att ludda av sig lite när man liksom har använt den ett tag. Det ser jävligt bra ut. Måste jag säga, suger inte in någon produkt, det märker jag. Jag brukar ta närmare två såna här tjock tjock från den här concealern. Ni vet att jag gillar mycket smink ju. Och den här har inte sugit in någonting, så jag känner inte att jag behöver det. I like it, hörni. So far so good. Den är väldigt användarvänlig. Och nu vill jag säga det också, att det är kanske lättare för mig som använder en puff på en daglig basis. Jag vet inte, om man aldrig använt en puff någon gång så kanske det blir en annan upplevelse. Men för mig som ändå använder en puff så känns det helt okej. Vi ska flippa över den här. Har jag någon mer krämprodukt? Ja, det har jag. Jag tänkte att vi skulle använda Huda Beautys Tantor i färgen Fair. Och jag tänkte se hur den applicerade. Så jag kommer bara ta ett litet hörn. Jag liksom vänder den lite och använder ett annat hörn. Och krämkontorar lite och se hur den känns på huden. Okej, det är så många frågetecken nu. Nu liksom swipade jag den här, så jag gnuggade den här mot mitt ansikte. Jag bara vänder den så här och gnuggar in. Och jag flyttar inte foundationen under. Jag förstår inte riktigt hur det. Jag förstår inte riktigt hur det går ihop. Om jag ska vara ärlig. Min bas ser bra ut. Den är inte fläckig på något sätt och vis. Kanske något större kontor än vad jag hade gjort. Men som sagt,
Det är ju mitt fel att jag valde att lägga det på så stort område. Men jag gjorde verkligen så här. Och det har liksom inte eller har det? Nej, det har det inte. Kanske att jag gnuggade av det lite här. Här ser inte, förresten apropå ingenting, här ser min bas inte så fin ut. Jag ska lägga jättelite concealer bara och se why. Eller om det liksom är concealern eller om det är jag eller ens fel det är. Ska vi testa lilla mini idag? Vi tar mini blenden då. Okej, ett, jag hade definitivt robbat av lite, så man får vara lite mer försiktig när man lägger lager nummer två. Det säger ju sig själv, det är inga konstigheter. Precis som man måste vara försiktig när man lägger krämkontor med en borste. Och det var väl inte jag, för den var så smidig och liksom dra fram och tillbaka. Men, det var inga konstigheter, jag har inte satt ansiktet än, så det var inga konstigheter att lägga lite ny. Jag måste dock säga att den lilla blendifullen, den är ganska hård. Den kommer jag nog inte vilja använda till någonting annat än vanligt setting powder, tror jag. Vid första anblick så anser jag, eller tycker jag bättre om den stora blenderfullen, alltså det originalverktyget som jag också... Alltså jag tror att det här är verktyget, för det är den här Tati använder, det är den här folk snackar om. Den här lillen är liksom lite extra, man kanske kan ha den med sig, jag vet inte. Sätta mig lite på, ja men jag vet inte, men jag gillar definitivt den här, den är mycket mycket mjukare mot ansiktet. Men någonting som jag också tänker på direkt är, den här blev inte nödvändigtvis mycket mörkare för att jag hade kontorfärg, så att jag är inte rädd att bara vända på den här och köra vid concealern. För det sitter ju ingen färg här, om jag gör så här nu, så liksom har ingen färg kommit av, alltså det sitter ingenting på den här, utan det sitter kvar på ansiktet, och det tycker jag verkligen verkligen om. Så so far so good. Då är vi färdiga med krämprodukterna. Då ska vi sätta allting, och det kommer jag göra med Isadoras Loose Setting Powder, och den här har jag i färgen 03 Fair. Och nu är jag lite mer, jag kommer att flippa över den här nu då, lilla puffen eller lite blendifullen. Och det gör jag enkelt, och sen kommer jag använda den här sidan nu till puderprodukterna. Så jag bara dunkar i min puff eller min blenderfull i pudret. Och sitter, jag börjar med att sätta mig under ögat. Jag kommer bara vända den här mellanåt om jag behöver fixa till concealern eller så innan jag sätter mig puder. Funkade precis lika bra som vilken annan puff jag brukar använda till puder under ögonen och så här. Som sagt, Linda Hallberg och jag har ju en bra relation när det kommer till puderpuff. Jag vet inte hur länge jag har använt den, men alltså jag använder i stort sett bara den till setting powder, med enda undantaget om de är alldeles för skitiga liksom, att jag då tar någonting annat. Men I really like this one också för bara setting powder liksom, inga konstigheter. Som vilken puff som helst, det måste jag verkligen medge. Och det är en puff hörni, det är verkligen det. Så det ska funka liksom. Jag har tagit några lite svårare produkter också. Jag ska sätta resten av mitt ansikte, och det kommer jag använda Hourglass. Nu ska vi se Ambient Lighting Palette i, ja, den vanliga originalet. Det här är Ambient Lighting Palette bara med Dim Light, Incandescent Light och Radiant Light. Och jag ska bara se hur de här applicerar, för att jag är väldigt intresserad, eftersom Hourglass är några av mina favoriter. Så kommer jag bara blanda den mitten, skuggan, skuggan som heter Incandescent Light, och sen tror jag att det är Dim Light. Oj, den plockade upp väldigt mycket produkt. Jag ska bara sätta resten av mitt ansikte lite quickt. Även finishing powder som inte jag vill ha lika heltäckande, satte den riktigt riktigt bra, så inga konstigheter. Mycket viktigt för mig då som gillar såna här typer av puder då. Jag tror att jag vet inte om jag var lite slarvig eller om det var svårt att få in den vid näsan. Men runt näsan är det inte så väl bländat, det behöver inte vara blendifullens fel. Det kan vara moi, så att säga. Men vi går vidare, och nu ska vi göra någonting som jag är rädd. Nu är det highlighter, rouge och bronzer, och de kommer vi prata lite om i klump, så jag berättar om vad jag ska använda. Det här är Wonder Powder ifrån Makeup Store i färgen Gobi, som är ett lystgivande löspuder i en lite mörkare färg. Väldigt väldigt varm, fruktansvärt fin som solpuder, så den kommer jag använda. Sedan kommer jag använda Makeup Store Blush i färgen Peach, ett av mina absoluta favoriter just nu. Och en highlighter ifrån Ofra, och det här är Feeling Myself, highlighter palett ifrån Ofra då. Och jag kommer att använda Rodeo Drive, tänkte jag.
Så det är vad jag tänker använda, så nu kör vi helt enkelt. Så jag tjatar inte så mycket om produkterna, det är inte därför vi är här. Den här videon kommer bli lång ändå. Men nu, det här kommer alltså så här löspuder. Så att det är inte alltid det lättaste. Jag kommer att precis som en pensel ducka en gång, pop, så jag får jättemycket på puffen. Och sen jobba på ett litet, oj oj oj. Det här kommer aldrig att gå. Och det, jag har svårt att se, jag vet inte hur folk har lyckats med det här. Jag slår av lite grann och ser. Oj oj oj, nej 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 nej. Oj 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 oj. Jag är rädd. Det här kommer aldrig bli bra. Nu dreglade jag också. Det här kan ju bara inte bli bra. Det här är ett mineralbaserat puder. Så det är väldigt väldigt mycket lyster i. Och det blir också ganska lätt fläckigt tycker jag. Om man till exempel har en lite för blöt bas eller så. Ska se här. Det ser fan bra ut. Tror jag. Ser det bra ut? Alltså nu blev det ju lite mycket kanske. Ska se vad som händer om jag snurrar den lite och se om jag kan tappa ut den lite. Förutom det faktum att det blev lite mycket, och det är väl inte nödvändigtvis Blendyfullens fel, det kan lika bra vara mitt fel, men jag tror att man måste värna sig. Jag är van att använda typ någonting, jag bara tar något. Oop, nu rev jag något, jag vet inte riktigt vad det var för någonting. Jag är så ledsen hörni, jag rev något. Jag är van att använda någonting som tät min bronzer, du vet, som är stort och fluffigt. Just det här är Hiccups Tapered Powder, men alltså ni förstår, stort, fluffigt och mjukt. Och det här är ju någonting helt annat. Ogillar det? Definitivt inte. Älskar jag den till puder bronzer? Nej. Det gör jag inte, men ogillar det? Definitivt inte. Jag ska stänga den här nu innan den här stackars Gobi, den är precis ny, så att eller precis nu, jag har bara använt den här några gånger, just den här förpackningen. Så han är lite överfull, men den är så jävla fin den här bronsen. Bli inte avskräckt nu att jag ser lite umpa-lumpig ut. Återigen, det blir väldigt, väldigt mycket, väldigt fort. Jag är van vid en pensel där man typ kan stippla på det lite mer. Det kan man inte med puderpuffen. Man måste ta lite produkt från början. Däremot så applicerar den puderbronser, eller puderrouge jättefint. Jag tror att det var den här tekniken jag skulle ha kört på. Jag tror att det här funkar på krämgrejer. Och det här funkar på puderprodukter. Lite produkt, super super lite. Och sen trycka in det. För att it looks fucking good alltså. Nu är jag nervös för nu det highlighter. Jag tror att jag ska testa kanske den lilla. Men jag testar lite här på sidan. Jag böjer den lite. Och så tar vi, nej det, nu tog jag Blissful. Den är jättemörk på mig. Det går inte. Jag tar Rodeo Drive och en dutt utav Pillow Talk. Åh herregud. Åh herregud. Nu tar lite till. Nej, nu tog jag Blissful igen. Jävla tomte. Jag dör. Jag dog nu. Alltså jag älskar Ofra's highlighters. Den här, nej jag ska testa den lilla. Den där, den klarade highlight, det kan vi säga. Nu tar jag den här lilla. Jag bara, jag stoppar in ett finger här. Och sen så böjer jag den lite och så gör jag samma sak en gång till. Åh jävlar. Åh fy satan vad mycket. Alltså jag måste säga att jag typ gillar den lilla lite bättre. För det första får jag lite mer kontroll för att den är lite. Och sen så är den lite lite hårdare och det gör att jag får mer kontroll över highlighten också. Här blev den lite större område. Man får typ som ett mer overall glow med den, medan den här blir pff, highlighter, förstår ni? Kan bara vara en ett handhavande problem så att säga, men wow, vi snor lite på nosen med, jag var så jävla bronsig där. Oh yes, lite här också kanske. Gud vad bronsig är på näsan, varför har ni inte sagt någonting? Det har ni säkert i kommentarerna, era elaka jävlar. Men alltså, till highlighter, definitivt. Till solpuder, måste lära mig, till rouge, absolut. Så allting har fått godkänt, förutom att det är lite tveksam till solpudret. Alltså det pudriga solpudret. Ja, kanske. Så låt oss prata lite om produkten då. Som sagt, $18 skickas bara från USA. Förvänta er alla typer av avgifter som bara går.
första intrycksmässigt så tycker jag att det här är en väldigt rolig produkt. Jag tror att det här är en produkt som jag tror att många kommer att nytta av. Det är smidigt att ha med sig, mycket smidigare med penslar och så. Och jag tror att om jag bara kan få till finessen att använda till alla stegen, alltså rouge, bronzer, rubbet, allting riktigt bra, då är det här en vinnare i min bok. Den lilla tycker jag är lite onödig. Givetvis så får jag testa allt det här mycket mer innan jag ger någon typ av final say. Men jag tycker om den. Den passade jättebra till highlighter. Funkade bra för att återapplicera lite concealer. Nej, men alltså, det funkar. Jag gillar verkligen den här. Jag är ett big fan utav puderpuffar. Så jag är ett big fan av den. Hade jag inte gillat den med krämprodukter så hade jag lätt använt den bara som en puderpuff. Jag gillar hur den sitter i handen, hur mjuk den är, hur följsam den är. Att jag kan vika den, jag kan komma åt överallt. Och där får den ett stort poäng. Och för folk som säger att det är ett dyrt pris, det tycker inte jag att det är. Jag som är makeupartist och har testat väldigt mycket puffar överlag och sådär, alltså det är inte ett dyrt pris för två stycken puffar. Är det någonting som alla behöver? Definitivt inte. Är det någonting som jag tycker att ni ska testa? Absolut. Har ni möjlighet och ni ändå kanske planerar att beställa från Tati Beauty eller sådär någon gång, då tycker jag definitivt att ni ska kika på det. Ni vet att Tati Beauty-paletten har ju varit en solklar favorit hos mig. Det var den bästa paletten som släpptes förra året enligt mig, och formulamässigt så är den bomb.com. Så om ni ändå planerar att köpa den, så rekommenderar jag er att ni ska beställa de här. Hoppas att ni tyckte att den här lilla recensionen, den här lilla testgrejen utav Blendyful var roligt. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Lämna gärna en kommentar här nere. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!